Hej, jag heter Johan och är cellolärare på Kulturskolan Stockholm. Idag tänkte jag att vi skulle titta på hur man kan stämma sin cello själv, hemma. Och då behöver man ladda ner en stämapp. Och det finns en app som heter N-Track Tuner. Då har vi laddat ner appen och jag har den här på min telefon och jag trycker fram den. Och då kommer vi till den här bilden och den tycker jag är lite svår och rörig att använda. Men om jag trycker på den här vita knappen, då kommer det fram ett hjul med valmöjligheter. Och då om vi trycker på den som är högst upp, klockan 12, den vita är, då får vi den här bilden och den är väldigt bra att använda. Så nu kan vi sätta igång och stämma. Ja, då har vi tagit fram appen och nu ska vi stämma cellon. Och då kan vi sitta som vi gör när vi spelar och med vänsterhanden så knäpper vi på strängarna och med högerhanden så justerar vi de här finstämskruvarna här nere. Och då tänkte jag att vi skulle börja med A-strängen. Så knäpper vi på den och ser hur den stämmer. Och då ser vi att den visar rakt upp klockan 12. Och den är grön också. Och då betyder den stämmer alltså. Så den behöver vi inte göra någonting åt. Och då går vi vidare till D-strängen. Och den kommer ju inte upp till klockan 12. Så den är för låg. Och då måste vi höja den. Och då tar vi den här stämskruven och vrider den med sols, alltså åt klockans håll. Det är bättre. Lite till. Nu stämmer den bra. Den har blivit grön också. Och sen går vi till G-strängen och ser hur den låter. Ja, den har gått förbi klockan 12, så den är för hög. Och då måste vi sänka den. Och då tar vi och skruvar skruven åt andra hållet, mot sols. Och där börjar den hamna i klockan 12. Lite till ska den ner. Men nu verkar den. Nu stämmer den bra. Och så tar vi C-strängen. Och den kan vara lite knöligare att stämma, tycker jag. Men där ser vi att den har inte kommit upp till klockan 12. Så den är för låg. Och då måste vi höja den. Och då tar vi och skruvar den med sols. Klockans håll alltså. Lite till. Nu stämmer den. Nu vet du hur man kan stämma sin cello.